mycket med CSN här om året. Jag blir nervös och pressad. Jag har en sån här tendens, kameleont tendens, att börja låta som andra människor när jag känner mig pressad. Jag ringde till CSN, hade skjutit upp det länge, men sist var tvungen att ringa. Jag hade inte tagit mina poäng som jag skulle. Central styrmedelsnämnden var inte till upprörd. Jag bodde i Skåne på den tiden, men konstnär. Alltså, du vet inte vad det är. Ta inte dina 15 poäng, så behöver jag ingen stöd i mig. Har du inte tagit dumme för dig? Du kan läsa på vår hemsida. Det står på sidan 3 på folien som jag skickat hem till dig. Jag gav mig inte med det där med. Nej, men alltså, vänta lite nu. Jag har faktiskt varit i Boston. Märkliga fel mellan människor i tid. Kom senast förra veckan. Här. Från ett utrikesministermöte i Washington. Diskuterat Nordkorea. Iran. Det är förhoppningsvis stundande fredsavtalet om Mellanöstern. Samt det stundande parlamentsvalet i Peru. Och så kom jag hem till Sverige. Och så får jag höra att jag inte har tagit 15 poäng. Ja, men alltså du kan ju resa vart du vill. Nej, bryr jag mig inte upp. Du får göra precis vad du vill. Ta prunna 15 poäng så kommer det inte ut med det. Och det är det du kan göra nu. Det är att överklaga detta beslutet upp till myndighet i Sundsvall. Inom 3 veckor från att du får ett skriftliga beskedet från Östra. Du måste ha synnerliga skäl som du uppnår på det. Nej, men alltså, frågar jag mycket, mycket tydligt på en punkt. Detta. Marknadsmissbruk. Om jag anmäler det till konstitutionsutskottet. Den moderata partistyrelsen kommer att sammanträda extra. Med anledning av detta ärende. Anders Björk kommer att kallas in som konsult. Hurra! Hurra! Det är inget studiemedel från CSN. Eller är det därför?